Hallå internet! En sak idag är, är lite trött idag. Jag är lite trött idag. Jag är trött, på, jag är trött på hur det går till emellanåt och var vi är någonstans och vad vi pysslar med. Rent konkret, Antropic som är en konkurrent och en utmanare till Google och Microsoft och OpenAI och sådär när det gäller att bygga de här Foundation Models, um, släppte Claude 3 i tror jag det var. Um, och jag har inga problem att, att få tillgång till den. Jag har testat Claude 3. Jag kan säga att tyvärr kanske så tycker jag fortfarande att ChatGPT med GPT 4 är the gold standard är märkligt att det ska vara så svårt för andra att komma upp i det som jag i alla fall upplever som samma kvalitet. Eh, kan bero på att jag är mer van att jobba med den modellen och att jag inte har hittat alla quirks hos de andra och sådär. Men hittills så är det d -Chat, GPT, som GPT och GPT 4 som jag kommer tillbaka till hela tiden. Men Clod 3, imponerande ändå. Alla borde få lov att testa det. Eh, men då är vi där igen. Det är inte tillgängligt i EU. Så som sagt, för mig är det inga problem att prova det, men för många andra så är det en sån tröskel att komma över med konto i USA och med VPN och med grejer så det, är, det är så mycket friktion så att jag förstår att väldigt många väljer att inte ens prova det. Och vad vi har landat då, det är ju att, att liksom de här, den här regleringen som vi har i EU nu regelverken, osäkerheten runt regelverken, de svindyra, icke-förlåtande böterna som döms ut om man om, om EU tycker att man gör fel. Eh, de är hämmande. De stökar till det för oss. Eh, och det gör mig frustrerad. Och det är klart att jag gillar ju Daniel Ek och jag älskar Spotify och vi är lite kompisar och det är klart att jag tycker det är kul när Apple får en smäll på fingrarna av EU. Men vi måste komma ihåg att varje gång EU delar ut den här sortens miljarders miljarder i sanktionsavgifter, vilket jag fortfarande inte kan bli riktigt kvitt känslan av att det är ett sätt att, att taxera. Det är, det är en slags skatt man försöker utkräva av de här framförallt amerikanska teknikbolagen. Men skitsamma, glöm det. Eh, varje gång man, man, man kräver ut de här böterna så minskar ju värdet på Europa. Eh, utländska företags vilja och förmåga faktiskt att gå in på den europeiska marknaden minskar. Och om vi för ett enda ögonblick tror att det hjälper till att lyfta den amerikanska, eller den, den inhemska europeiska marknaden så tror jag vi ska tänka igen. Alltså vi, vi gör inte Mistral, franska Mistral, en endaste tjänst genom att försöka utesluta amerikanska och utländska aktörer ifrån EU för att Mistral ska få en bättre förutsättning. Och vi gör definitivt ingenting bättre för oss som individer i de här marknaderna. Eh, all reglering hittills har faktiskt lett till sämre tjänster för, för oss. Eh, ja. Personlig integritet, jo men ja, jag vet inte. Det här då, det kommer samtidigt som jag sitter och blir frustrerad över läget med svenska politiker. Både i Europa, jag menar den här, det här sättet som, som svenska politiker drev chat control i EU och tyckte att vi skulle avlyssna all, all personlig kommunikation för att det inte skulle få lov att krypteras. Jag menar herregud, det är helt mindblowing. Hela vägen fram då till att vi har politiker som Johan Persson, korvgubben. Jag har jättemånga kloka, goda kamrater som är med i Liberalerna. Snälla sluta med det! För det partiet håller ju på att haverera fullständigt. Det senaste nu med barnlåset, jag vet inte ens vad jag ska säga. Så att, nej jag blir, jag blir trött och jag blir förtvivlad och jag blir lite uppgiven. Och det jag skulle vilja att vi alla försökte trycka på här nu, det är ett EU som arbetar för att göra möjligt inte göra omöjligt. Politiker här hemma som har visioner om vad de vill göra och vill åstadkomma, inte hur de ska stoppa oss från att göra saker. Lag och rätt i all ära, men det är inte, det, det är inte alls det det här handlar om utan vi är, vi är långt förbi det nu, någon slags nedåtgående spiral där det gäller att förbjuda och kontrollera så mycket vi bara kan och det är inte okej. Okay. Vi ses imorgon. Bättre humör då!